Pivo! Pivo! Bring it to the stage! Bring it to the stage! Fyll på grogg här nu. Tim. Ja. Groggy! Groggy vodka. Det här är någonting så ovanligt så det måste filmas. Annars kommer vi inte kunna bevisa att det har hänt. Ingen kommer tro oss om vi skulle säga att vi drack vodka i bilen. Drack alkohol, usch. Jag vill inte. Hur drar ni dig i baksätet då? Det är jävligt fint. Groggy! Jag håller bara inte sikta så bra. Jag håller på att göra det lite bekvämt. Nej, men ska du bli naken nu? Nej, bara göra lite bekvämt här. Ja, Vingar av guld och vi ramlar omkull och vi är fulla för kärlekens skull.